Gärdets kommunikationer. Här kommer 5 kämt på 3 våningar. En hyss. Ja, det var ju trevligt att vi skulle göra det här. Vi har så fasligt många historier. Ja. Jag var vad sa ormen när han fick ta trappan? Jag vet inte. Hiss. Jag är alltid så fruktansvärt hungrig när jag åker i sån här grej. Jag blir så jävla sugen på fiskebapp. Ja, igår så ramlade jag 3 våningar. Det var hiskeligt. Nej, nu är jag trött på alla de här hiskskämten. Nu får vi ta trappan ner.